var det äntligen dags för julallsång igen. Vad är det som händer i år? Ja, det är äntligen det. Ja. Det är 9:e året som vi kör julversionen på Allsång på Vallarna. Och det händer mycket och det ska bli kul. Vi har kända artister, vi har lokala artister. Vi går på de kända riksartisterna, som är Sten Nilsson och Eddie Oliva. Poi d'improvviso venivo da un vento rapito e incominciava a volare nel cielo infinito. Volare. Oh, cantare. Oh. Vad har du på repertoaren ikväll då? Det blir alla de där gamla orängerna som alla vill höra, typ Volare, So Sole Mio, Min Vara Vänner som låg på etta på Svensktoppen. Och kanske jag kommer att hitta på någonting nytt, man vet aldrig. Du är lite busig alltså. Ja. Volare. Sen har vi då lite Falkenbergs anknytning med en kille som heter Järlestrand som har uppvuxit i Falkenberg men som jobbar i Malmö. Gjorde väldigt fint ifrån sig i somras. På Vallarna brukar vi upptäcka talanger, ja. Och för 10 år sedan upptäckte vi Sara Karlsson som har liksom varit professionell stjärna sedan dess, kan man säga. Och hon kommer i år för första gången på ganska länge på vår julshow. Men vi hittade en annan tjej i somras också som heter Daniela Springer som kommer ifrån Älvsri som är fullständigt fenomenal. Sen har vi dessutom våra duktiga sångare och musiker på scenen. Inte att förglömma. Jag tänker mest på kanske Bernt Bengtsson. Jaha. Och våra tjejer som är med och körar också. Kristina Tellqvist och Matilda Skog som också är solister. Nu vill gå på det här evenemanget. Hur köper man biljetter? Ja, det hittar man på vår hemsida kanske. Alltså Ticknet och Falkenbergs turistbyrå och de här vanliga kanalerna. Så det är ganska enkelt. Det finns massor med information på vår hemsida. Allsangpavallarna.se. Allsångskvällen är fredagen den 14 december i Falkhallen.